Kiedy nesta? Harvey, fem ex opitil 3, lika med 180. Så har vi med 5 där. Därför 5 och 3 måste bli, vi ska göra till 1. Det, vårt mål är 1x upphöjt till 1. Det är den som är vårt mål. Okej? Så vi dividerar båda med 5. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 18. Det är 3. Och sen vi har 3 där också. 36. Så har vi antingen tredje roten ur eller som jag har sagt innan. Okej. Så har vi tredje roten ur. Så har vi x är lika med tredje roten ur 36. Så. Eller tre värde siffror. Tredje roten. Där är 3,30. Annan metod. Så har vi 5x upphöjt till 3 är lika med 180. Dividerar med 5, dividerar med 5. Så får vi x upphöjt till 3 är lika med 36. Sen tar vi upphöjt till en tredjedel till båda led. Och då har vi x är lika med. Om ni vill använda miniräknare med den så har ni 36. Shift. Den pilen. Och sen, nej, förlåt. Det var inte meningen. Det är den som jag skulle ha skrivit här. På den andra metoden. Skulle man. Oj. Den här. I den här skulle man använda. 3, shift. Ja, och den där. Och sen skriver man 36. Så får man den där. Okej, B. Så har vi x upphöjt till 3 plus 15 är lika med 21. Jag vill inte ha 15 där, så tar jag båda led med 15. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med. Då blir det 6. Och då tar vi roten ur av båda. Tredje roten ur. Inte andra. Om ni skriver inte 3, det betyder andra roten ur. Så ni måste skriva 3. Och de tar varandra. Tredje roten ur av 6. Och det är ungefär. På 1,82. Och sen ni får, vad heter det? Ni får göra den andra sättet. Okej? Okay? Detsamma.